Så ni säkert förstått vid det här laget så älskar jag att resa. Jag älskar att se nya platser. Men det finns ett område som ständigt lockar mig tillbaka om och om igen. Och i det här programmet så tänkte jag försöka förklara vad det är som har förtrollat både min kropp och min själ. Så välkomna till Toscana. Med sitt förförande landskap, ljuvliga kök och sina magiska viner har Toscana alla ingredienser som behövs för att vara ett drömresmål för livsnjutare. Allt du behöver är en bil fylld med god aptit. Knappt 2 timmar söder om Florens ligger den vackra medeltidsstaden Montalcino, uppgruppen på toppen av ett berg. Höga murar vittnar om en våldsam historia. Men idag ser det betydligt lugnare längs de vindlande kullerstensgatorna. Byn Montalcino utgör också centrum för några av Italiens främsta viner, Brunello di Montalcino. Bästa sättet att botanisera bland utbudet är att besöka en så kallad enoteka. Min personliga favorit är Enoteca di Fortezza som ligger i den gamla borgen. Men frågan är, hur ska man hitta rätt bland alla dessa tusentals flaskor? Jag frågar sommelieren Ester. The best thing in any shop, if you can, all over the world, ask if you can try the wines. Because unless the salesperson knows you and knows your palate, they don't know really what you like. Okay, if you tell me I like these wines and I know those wines, then I can guide you. But the best is to try, and it's also a pleasure to try. In every wine area, because the wines developed alongside with the food and everything that's growing naturally in that area, they go together very well. And here we have a wine, the Sangiovese is a wine with quite a good tannic structure and quite a lot of acidity that goes so well with the prosciutto, with the salami, where you have something greasy and the acidity cuts through that and makes it much, much better digested. What happens to you when you're drinking good wine? A good wine? I smile, it makes me happy. I never tire of smelling it and tasting it because it will change throughout the evening, for example. It will change with the different foods. And of course, it's wonderful to share that experience with people. Get a bottle of wine, get 3 bottles of wine and do a tasting, you know. And the bottle that is empty first, that was the best wine. Nu erbjuder Toscana inte bara njutningar för mage och för ögon. Här finns också balsam för själen. Få platser skänker sådant lugn och sådan ro som Sant'Antimo. Man tror att klostret uppfördes någon gång på 1100-talet och än idag är det aktivt. Här framför munkarna sina böner i form av a cappella-sång flera gånger varje dag och alla är välkomna att lyssna och njuta. Medan solen sänker sig över Toscanas landskap så ska vi bjuda på lite lyx och flärd från Caravan Saloon i Düsseldorf. Den här mässan är ett perfekt tillfälle att stilla sin nyfikenhet. Om du till exempel skulle vilja veta, vad får jag för 3 miljoner kronor? Det här till exempel. Concorde är husbilsvärldens motsvarighet till Bentley. Här vänder man sig till kunder som i första hand frågar efter komfort, materialval och exklusivitet. Som köpare har du nästan obegränsade möjligheter att skräddarsy din husbil så att den passar just dig och dina behov. Kanske har du sålt din villa eller paradlägenhet för att spendera en längre tid på resande fot, omgiven av lyx och flärd, och då är detta en intressant kandidat.
Att hantera ett fordon i den här kalibern på smala gator är inte att tänka på. Därför erbjuder man på vissa modeller möjligheten att utnyttja det redan väl tilltagna bagageutrymmet till ett garage, för till exempel en Mini Cooper. Skulle våga mig på en generalisering och jämföra de svenska och de italienska campingplatserna, skulle jag säga att tomterna här är mindre. De gemensamma anläggningarna är enklare. Elanslutningarna är däremot de samma, det finns ingen adapter. Och någonting som den här campingplatsen, Lesoline, har gemensamt med många av de svenska campingplatserna, det är ett fantastiskt läge. I Toscana finns nästan 100 campingplatser, så det är lätt att hitta något som passar. Att besöka en vingård är ett perfekt tillfälle för den som vill lära sig lite mer om detta anrika hantverk. Så, ser den alltså ut. Sangiovese-druvan. Och har du en flaska hemma nu när det står Vino Nobile di Montepulciano eller kanske står Chianti eller Brunello, då är det Sangiovese-druvan som har gjort allt det göttiga. Men nu finns det ju hundratals vingårdar i området och frågan är, vem är bäst på att krama musten ur de här druvorna? Och frågar man vingården Donatella, då är det tjejerna. Hon må vara liten och tystlåten, men Donatella har vänt upp och ner på många av konventionerna i branschen. För 10 år sedan startade hon den första vingården i Italien med enbart kvinnliga anställda. In Italy there is a big discrimination in agriculture. Women have not the same opportunity of men. And this is the reason for which I try to do something, just a demonstration that it's possible to manage a winery only with women. Because to produce wine, to produce wonderful wines, it is necessary to be intelligent, to think about the vineyard, the winery, but not to be strong. And for this reason, it is enough the intelligence of women. 2003 vann hon vinvärldens motsvarighet till en Oscar som Italiens bästa vinproducent. Och för Donatella så är det största ögonblicket när vin från olika tunnor blandas för att få fram den aktuella årgången. The moment in which you look at the perfect harmony. This is a magic moment because you play a big game with the nature. This is fantastic. Det allra första Brunello di Montalcino-vinet skapades för 125 år sedan och idag är det lika hyllat och älskat som det toskanska köket. Restaurangen som ni ser här bakom mig, den heter Il Leccio och det är min absoluta personliga favorit, alla kategorier. Vi befinner oss i en liten by som heter San Angelo in Colle och närmare en Lady och Lufsa-restaurang än så här, det går inte att komma. Maten, den är traditionell, toskansk, handgjord och den får smaklökarna att dansa. So Marcello, tell me, I'd like to have some of your food. What should I try if I come here? So I will propose you to start with the bruschetta. Okay. Tomatoes, pomodoro in Gaelic. After I think that must be well to try the cannelloni, handmade pasta, and ravioli, it's yes, a special. Please. And after I think that our Fiorentina, or Chianina in the dialect. Yes. Must be well for you because it's a special. I think that you don't taste again no. This type of meat. So my opinion to try. Yeah. And what do we drink to that? If you want, come with me and I will show you. I will recommend you when you will see. I think that like a start must be rosso and after for the meat.
passport of Fiorentina must be Brunello. Perfect. This is my opinion. I trust you. Så, med de här vinerna så är jag redo att inta kvällens måltid. Och därmed så är programmet också slut för den här gången. Tack för att ni har varit med på min rundresa i Toscana. Hoppas att ni har fått lite inspiration till nästa resa. Om inte annat så ses vi i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Hej då! Vinerna provade vi på Enoteca La Fortessa. Klostret vi besökte heter Sant Antimo. Vingården drivs av Donatella. Lady och Lufsen-restaurangen heter Ileccio. Och under vårt besök i Toscana bodde vi på campingen Le Soline.